Genomgång, islam, centrala tankar. De viktigaste centrala tankarna inom islam är bland annat de fem pelarna. Här ser ni de fem pelarna på engelska. Och det är trosbekännelsen, tidebönen, allmosan, fastan och vallfärden. Och vi börjar med den första, Declaration of Faith, som är trosbekännelsen, som säger att om man översätter den till svenska, det finns bara en gud och Muhammad är ens profet. Det är alltså att man bekänner sin egen tro till islam. Så man bekänner, alltså man säger att man tror på islam helt enkelt. Och den kan se ut så här när den skrivs ner. Vi har, ursäkta min engelska nu, obligatory prayer. Som är tidebönen. Och det är att man ska be 5 gånger om dagen i riktning mot Mekka. Och vi har compulsory giving. Som är alltså allmosan. Den skatt eller att man själv på eget initiativ skänker pengar till fattiga. Här ser ni en bild till höger på några fattiga som väntar på att få mat och pengar som folk har skänkt som allmosor enligt den tredje pelaren inom islam. Och vi har fasting in the month of Ramadan, alltså fastan. Och det är att under månaden Ramadan så fastar man, då äter man ingenting under dagtid utan bara på natten. I många länder så är ju det här väldigt opraktiskt, vilket gör att man ofta går på olika klockslag istället. Vissa klockslag som reglerar när man får börja äta och inte. Det är också så att det blir ofta så att många äter tillsammans, så att det blir en festlighet under hela Ramadan. Att man äter tillsammans då när man väl får äta, som här på bilden exempelvis. Och i slutet av månaden Ramadan så har man en stor fest oftast där man firar och man ger presenter till varandra. Och den femte pelaren är Pilgrimage to Mecca. Vallfärden. Det är att någon gång under sin livstid ska man besöka den heliga staden Mecca och man ska gå 7 varv runt Kaaba som ni ser här på bilden. Och det här är ju extremt många muslimer som gör. Det är så många så att det är svårt att förstå. Här ser ni en bild på ett tältläger av folk som alltså har rest till Mecca enbart för att göra det här. Som ni ser på bilden så är det extremt mycket tält. Och det är alltså folk som bor bara en kort tid här. Och sen flyttar de därifrån och sen kommer nya och så roterar det så här. Med olika människor för att otroliga mängder besöker alltså Mecka varje dag, varje vecka, varje månad, varje år och så vidare.